Hallå kära läsare, jag tänkte nu göra ett videolägg och svara på era frågor. Se om jag får rätt på ljuset här. Nu får jag inte för mycket frågor i mina frågestunder, men tänkte fråga om vad har du för ofta? Är ni lite blyga för att ställa frågor? Eller vad det kan bero på, vet jag inte. Men jag är tacksam om ni ställer lite fler frågor. Fundera på att ha frågestunder varannan månad. Eller kör som nu, en gång i månaden. Tänkte starta en ny frågestund i senare veckan. Så skulle bli jätteglad om ni kommenterade och skrev vad ni tyckte. Så till dagens, förra månadens frågor kommer här nu. När du träffar nytt folk, hur presenterar du dig? Vilket namn använder du då? Eftersom att jag fortfarande heter Jörgen så säger jag detta ju. Men tills dess så byter namn och sånt så får jag heta det. Det är väl i stort sett svar på den frågan. Den nästa fråga, jag har fått två stycken frågor. Nästa fråga lyder så här: hej, jag funderar lite kring vart du får alla pengar från. Ja, det är från olika ställen. Men som att jag är arbetslös så får de från Försäkringskassan. Sen vidare skriver du, jobbar du? Nej, det gör jag inte. Det gör jag inte. Du verkar kunna handla rätt mycket smink, smycken och sånt. Sen förutsätter jag att du har en hyra att betala. Du har självklart har man det. Det skulle vara kul att höra lite mer kring jobb och sånt. Som jag sa innan så arbetar jag arbetslös. Men går just nu en arbetslivsresurs heter det, där man utreder sin arbetskapacitet. För jag har lite dålig rygg och höfter på grund av mitt tidigare jobb som bilförare. Och får det räknas som en armskada. Jag har ännu inte anmält det. Vi får se vad detta ger. Man får något jobb utifrån sin kapacitet och vad man kan och sånt. Får se. Det var väl i stort sett den här frågestunden. Vad ska jag mer berätta? Ja, det går i perioder om man köper och sånt. Ibland köper man ingenting. Ibland är man lite nöjd och köper mycket, lite för mycket kanske. Men eftersom att vi lever i ett materialistiskt land så vill vi gärna ha material hela tiden, nytt och gammalt. På en form man gillar. Vad ska man mer berätta? Som du ser så sitter en silverglittrig
Hej Nickan. Jag köpte på Ängelbäcksbuden för en och en halv vecka sedan. Kostar 90 kronor. Firar väl 90-årsjubileum eller vad det var. Så jag är jättetacksam om ni delar bloggen vidare, sprider den vidare så fler läsare hittar den. Vad trevligt. Senaste veckan har det varit lite mycket att göra. Helgen var lite sjuk. Men det gick över. Ser du mycket på serier. Följer en svensk serie som jag tidigare har skrivit om. Midnattssol. Och den är jättebra. Kan jag varmt rekommendera. Det är ju skaparna från som gjorde Bron också. Handlar om att uppe i Norrland. Kan inte säga för mycket. Men säg den. Den är värd sig. Sen tycker jag inte om att prata så här inför en kamera. Det är mer, kan man säga, skrivande text. Tycker mer att skriva. Lite av mina bloggar. Jag började blogga april 11. Och dessförinnan så läste jag väl en hel del bloggar. Och följde dem. Och tyckte det var intressant. Så tänkte jag en dag. Jag får kunna sprida lite det. Glädje och dela med sig av sitt liv. Jag bloggar på en portal som heter Bloggplatsen. Som har varit på lite olika. Nattstad. Som numera heter Now. Eller Nu eller hur det uttalas. Mondoblogg. Bloggar. Och nu senast är jag här på blogg.se. Jag har snart varit här i 2 år. Vad tiden går fort. En gång i februari. Så det är väl snart 2 år sedan. Tror den 11, 12 där omkring. Började starta den här bloggen. Jag trivs jättebra här och jag har fin service från deras kundtjänst. Allt möjligt, man får svar rätt så snabbt. Jag bloggar så länge det är kul. Så länge ni läser, tycker det är kul. Ska vi blogga vidare. Och givetvis så kommer jag att skriva nyheter. Vad som händer i den här världen, HBTQ-världen. Nästa år kommer en ny lag mot diskriminering för oss. Det kan ge antingen böter eller fängelse. Så vi får se vad det är, vad de har kommit fram till. Så det ser jag fram emot. Vad ska mer berätta? Söker även lite nya samarbetspartner. Så är du nyfiken på att ha ett samarbete med mig. Så hör av dig på min mailadress.
Mitt liv som transa, snabbla@hotmail.com. Och skriv gärna, men mark mejlet med samvete. Så vet du vad det gäller. Så jag tackar alla läsare. Önskar en fortsatt bra dag. Så hörs vi. Puss, puss.